Finns det ett sätt att få wifi på den här båten? Thank you.
Wow, ser väldigt fint ut. Fred, what table number? 104 at the corner. What number? 104. Where Rachel is? Where Rachel is? Och sen tar jag kaffe och alkohol. Och jag... Det är en irländsk film. Ja.
Thank you.